Ja, det var ju det här igen. Vad måste du ge upp för att din vardag ska bli förenklad? Vad behöver du ge upp för att du ska kunna köpa öl snabbare på systemet? Digitalt ID och fullskalig kontroll. Jag vet ingen öl som är värd det. God kväll, ljuvliga människor och frihetskrigare. Får ursäkta mina blå påsar under ögonen. Jag är inte picture perfect, det är sent och jag har suttit och signerat böcker hela dagen. 3 lådor. Men imorgon går alla ut. Så om du har väntat, jag har också väntat på att få ut alla. Snart händer det. Imorgon lämnar alla mitt hem och min glödande penna och åker hem till dig. Idag ska vi prata om en skitspännande sak som kanske har försvunnit lite bland alla diskussioner om Trumps skitkonstiga arrestering. Herregud, kan de låta den mannen vara? Det här är så himla löjligt. Och drag queens på tv och allting annat som håller på och händer runt omkring. För att få en liten sammanfattning så handlar det alltså om att en betalningsutredning som har pågått har blivit klar. Och man har beslutat att man ser inget behov av en svensk e-krona. Betyder det att det inte blir någon digital valuta i Sverige? Det gör det inte. För att en annan sak har också pågått i bakgrunden. Men innan vi går in på denna skitspännande nyhet så vill jag tacka min sponsor Aronia-butiken för den här videon. Som många redan vet som älskar Aronia så har det mycket mer antioxidanter än blåbär, svartvinbär, fläder, tranbär och björnbär. Yes! Så Aronia är ett riktigt superbär. Aronia juice finns idag på både bag-in-box och som en påse och flaska på aroniabutiken.se. Och de har tillfälligt sänkt priset på 6-pack flaskor, 750 ml flaskor. Älskar att ha dem i kylen. Nu har de också en choklad i shoppen som är en nyhet. Hantverkschoklad som är tillverkad i Sverige med 65% Aronia. Finns i shoppen, supergod. Jag testar all deras choklad för att jag är helt kär i mörk choklad. Som vanligt vill jag varmt rekommenderas vattenfilter. Jag har själv detta vattenfilter i köket och de har sänkt priset under denna vecka på detta vattenfilter. Och det funkar super bra. Det är riktigt fräscht och gott vatten. Så in på aroniabutiken.se. Där hittar du alla de här sakerna som jag har pratat om. De har verkligen ett stort utbud och många jättegoda saker. Då kör vi vidare. Låt oss hoppa rakt in i artikeln på Computer Sweden. Som vanligt kommer alla mina länkar att finnas nere under videon i beskrivningen. Om du inte kan hitta det direkt så är det en grå ruta under videon. Där klickar du på visa mer. Och sen så kommer det upp en text med allting som jag har skrivit om denna video i beskrivningen. Och där kan du hitta alla länkar som du kommer att få se här i denna video. Vi börjar med Computer Sweden. Aj som sat, jag fick en sån riktig revbenspark av bebisen nu. Den här är en riktig UFC-fighter där inne. Okej. Låt oss hoppas att jag slipper bli misshandlad under tiden jag gör videon. I alla fall, på Computer Sweden så publicerades det här står det 31 mars. Betalningsutredningen är klar. Man ser inget behov av en svensk e-krona. Riksbanken startade sitt e-kroneprojekt 2017 och har genomfört en pilot. Men utredaren Anna Kinberg Batra gör bedömningen att det inte finns tillräckliga samhällsbehov av en ny e-krona idag. Det är den korta storyn. Betalningsutredningen har alltså lämnat över sitt betänkande till regeringen. Givetvis kommer du få en länk till den officiella filen där du kan se detta. Det blir
inte en e-krona just nu. De har lämnat in ett betänkande. Det finns inte tillräckliga samhällsbehov. All right. Riksbanken startade ett e-kroneprojekt 2017. Vi har pratat om detta innan i just denna kanal om e-krona och vi har varit inne på riksbank.se och läst om det här. Om att de gör denna utredning och pilotprojekt och vi ska gå in på det också alldeles strax. Utredarens bedömning grundas i att förtroendet för den svenska kronan är stort och att även om privata banker idag har kontrollen över digitala betalningar så står de under finansiell tillsyn och det finns statliga villkor som exempelvis statlig insättningsgaranti om det skulle krisa. Okej. Så allt det här låter ju som att vi slipper detta i Sverige. Samtidigt pekar hon på att EU tar steg för att kunna införa en digital euro och att det väntas ett lagförslag kring det redan i år. Så självklart, varför skulle man godkänna och gå vidare med digital e-krona när de ändå planerar en digital valuta här? Något som väcker frågor om en digital euro på längre sikt skulle kunna leda till att euron används för betalningar i Sverige i större omfattning. En sådan utveckling skulle kunna göra penningpolitiken mindre effektiv och försvåra arbetet med finansiell stabilitet. En ny riksbankschef har tillträtt så jag tycker att de har ett ganska bra tillfälle att ta ett nytt grepp om frågan. Okej, så det var på Computer Sweden. Det här såg jag också på Nya Dagbladet. Och på Nya Dagbladet så gick detta ut igår. Det var alltså 4 april. Det blir ingen digital centralbanksvaluta eller e-krona i Sverige. Inte än. Att Sverige under många år har fasat ut användningen av kontanter i samhället och sedan Swish kom har det minskat ännu mer. Det har ju de allra flesta märkt av och jag har sett väldigt mycket på Facebook kring detta de senaste 2 veckorna när människor har försökt ta ut sina pengar från bankerna. Det går inte att ta ut mer än ett par tusen i taget och sen det är olika, det skiljer mellan banker då. Så det går inte att ta ut till exempel mer än 10 000 i veckan. Andra kan inte ta ut mer än 4 000 i veckan och så vidare. Och så vidare. Så det är många som har berättat om detta när de har försökt ta ut sina pengar från bankerna. Och det alla har vittnat om är att de blir förhörda. Det här har jag själv sett när jag har försökt ta ut mina pengar eller flytta dem någon annanstans. Då blir man förhörd. Man blir i och för sig också förhörd när man ska sätta in pengar. Då behandlar de en som en brottsling. För något år sedan skulle jag sätta in pengar och då blev det ett jäkla förhör om var jag har fått pengarna ifrån. Sveriges riksbank har även sedan 2017 drivit projektet e-kronan som man menar skulle bli ett digitalt komplement till kontanter. De menar alltså inte här att det skulle radera alla andra sätt att betala utan att det ska vara ett komplement, så de säger det hela tiden. Men samtidigt så försvinner ju faktiskt kontanterna hela tiden. Så det gäller att se nyanserat på det här och läsa mellan raderna. Vad är det som händer? Det är väldigt viktigt att lyssna på vad de säger. Och det gäller alla oavsett vem de lyssnar på. Lyssna på vad någon säger men också kolla på vad de faktiskt gör. För att det kan vara jättestor skillnad. Många säger saker och det kan vara för dålig självkännedom, dålig självinsikt som man tror på det man själv säger eller för att man helt enkelt ljuger. Man vet inte. Men kolla alltid på ord kontra handling. Kort sagt, ett system som ger staten insyn i medborgarnas transaktioner. Något som Nya Dagbladet tar upp i en analys. Vi ska titta på detta. Regeringen startade en utredning under 2020 gällande den digitala centralbanksvalutan för att undersöka bland annat prestanda, säkerhet och användarvänlighet. Utredningen har skett i samarbete med Handelsbanken. På regeringen.se. Staten och betalningarna publicerar 31 mars 2023. Här har de skapat en fil som du kan ladda ner. Där det är ett betänkande. Den är faktiskt i orimligt många sidor. Du ska få se det alldeles strax. Orimligt många sidor. Kolla, 946 sidor. Det är som om de vill att du ska tröttna innan du ens har öppnat den. Men det räcker med att titta lite på
innehållsförteckningen för att se vad det är som intresserar dig som du vill se. Personer som har deltagit i utredningen kan man se här. Det är också ifall man vill prata med dem och ställa frågor kring detta så vet man exakt vem man letar efter. Det här är hela den utredningen som de har gjort. Jag skulle gissa att det är denna som har gjorts sedan 2017. Manuella betalningssätt, digitala betalningssätt, laddningsbara kontokort, generella insatser för digital inkludering och så vidare. Så att här kan man läsa precis allting. Om man vill kan man läsa 946 sidor av detta betänkande. Nya Dagbladet pratar alltså om detta. Digital centralbanksvaluta, framtidens verktyg för social kontroll. Där skrev Isak Boman. Uppdaterad igår, publicerad 18 mars 2023. Jag tittar alltid på datumen för att man ska veta om det är någonting som är utdaterat, om det är någonting som... det är väldigt viktigt att veta när någonting skrevs. Digital centralbanksvaluta, i Sverige benämnd e-krona eller internationellt som CBDC, utmålas som framtidens betalsystem och säljs framförallt in som bekvämt. I praktiken möjliggör det tilltänkta systemet samtidigt en totalitär kontroll över befolkningen som får covidpassens apartheidsystem att framstå som frihetligt i sammanhanget. Han har inte fel på någon punkt. Sveriges riksbank har sedan 2017 bedrivit ett projekt för att implementera den svenska versionen av så kallad digital centralbanksvaluta, e-kronan. Och det sa vi förut att det skulle vara ett digitalt komplement. Jag snubblade på min tunga. Digitalt komplement till kontanter. Och de har publicerat videor i ämnet. Du kan också gå in på den här artikeln och ta det vidare dit. Hur deltagare skickar tokens i olika nätverk. I grunden för detta teknologiskt omvälvande lösning finns blockkedjetekniken, vilket ofta betraktas som en nyckel till frihet från statlig kontroll. Blockkedjetekniken är inte automatiskt en frihet från någonting. Om någonting är centraliserat då spelar det ingen roll om man använder blockkedjeteknik eller inte. Så se upp, låt inte luras av flashiga ord. En fundamental skillnad mellan e-kronor och de nuvarande pengarna på våra vanliga bankkonton är att de förstnämnda i likhet med kontanter ges ut direkt av Riksbanken, inte av privata affärsbanker. Det låter till en början ganska lovande. Problemet är dock att den moderna digitala infrastruktur som ligger till grund för e-kronan ger den som administrerar systemet avsevärt mycket mer långtgående kontroll över användarens transaktioner än vad som är möjligt idag. De förklarar att e-kronor till exempel kan laddas på ett kort som ett vanligt betalkort, men i praktiken kommer de nya pengarna med stor sannolikhet att finnas på en mobilapp. Du kan alltså inte plocka ut dem som kontanter. Givetvis betyder detta att eftersom allting sker digitalt så har Riksbanken full insyn i allting som rör sig mellan olika transaktioner. Om du handlar på nätet eller om du kan bara handla på det sättet. De kommer också ha möjlighet att införa kriterier som begränsar möjligheterna för individer att fritt handla med varor och tjänster i realtid. Det vill säga, försöker du köpa någonting som de tycker är olämpligt eller olagligt eller strider mot värderingar, så kan du inte det. Då kan de i realtid stoppa det på direkten. Och här kommer det. I augusti 2016 släppte World Economic Forum i samarbete med den globala redovisningsgiganten Deloitte rapporten A Blueprint for Digital Identity. Jag har den pdf-en också här tror jag. Annars kan du nå den via... Jag tror att det inte gick att nå den via denna länk för att på World Economic Forums hemsida, någonting jag ofta märker eftersom jag pratar väldigt mycket om World Economic Forum, så är det att de förflyttar sina länkar så att man måste googla fram dem igen. För ibland funkar det när jag tar fram material för videon. Sen så när jag ska spela in videon och visa länkarna så funkar det inte. Och då får jag leta fram den igen. Så de förflyttar ofta sina länkar. Av titeln framgår att det egentligen inte är pengar som är centralt i sammanhanget utan snarare digital identitet. Om man läser snabbt och inte tänker efter så kan man tänka sig att inte det är samma sak. Men det är det inte, utan
Det ena är ett medel som du kan handla med. Det andra är ju din identitet. Det är som BankID ett sätt för dig att identifiera dig. Det är verkligen inte samma sak. Läser man vidare deklareras det att vi med hjälp av modern teknik kan och bör förenkla vardagen, där frånvaron av en centraliserad digital identitet utgör en flaskhals för att göra detta. De menar alltså att livet blir svårare om vi inte har en digital identitet. Ett ytterligare exempel kunde vara att köpa alkohol på Systembolaget utan att legitimera sig, eftersom systemet vid betalningsögonblicket erhåller omedelbar kännedom om kundens ålder och därmed godkänner eller nekar köpet automatiskt. Alltså, du ser hur betalningen är kopplad direkt till en digital identitet, så att de framställer det som att gud vad skönt för dig att du slipper visa upp ett ID när du ska handla någonting. Istället så kan du inte handla alls för att du har inte åldern inne. Eller så tycker de att du inte ska få handla just den varan eller produkten alls. Och det här kan ju dras hur långt som helst, det har vi också pratat om innan. Det kan vara så att du har sagt någonting olämpligt eller delat någonting som strider mot någons policy på någon plattform. Och helt plötsligt vill du gå ut och handla eller göra någonting, så får du inte det. För att du kanske har 3 dagars ban på någon plattform. För att du har betett dig illa och delat någonting som anses vara rasistiskt eller hatfullt på något sätt. Och så får du inte handla på 3 dagar. Ser du hur det här väldigt, väldigt lätt kan eskalera? Men så framställs det givetvis inte i World Economic Forums Blueprint for Identity something, utan det framställs som att gud vad bra, du behöver inte krångla med att visa upp din identitet och identifiera det. Allting finns kopplat till ditt betalsystem. Jäkligt läskigt. Andra tänkbara exempel kan vara låneansökningar, påskrivning av avtal som exempelvis hyreskontrakt, vilket du inte kommer få om du beter dig illa. Kina, onlineköp, resor och så vidare. Allt vi behöver göra för att åtnjuta vad man menar är en åtråvärd bekvämlighet är att koppla vår individuella identitet till en digital dito. Direkt kopplad och till och med kontrollerad av vår centralbank och andra statliga myndigheter. Så om du inte har tagit din dos av du vet vad, då kan du inte få gå till Systembolaget eller gå och shoppa eller flytta, skriva på några kontrakt eller andra saker. Så när de är där och kräver din 17:e booster av någon injektion, så kan du åtnjuta dessa begränsningar istället. Men det säger de givetvis inte här. Nej. Det skulle World Economic Forum inte säga, utan allting handlar om hur bra det är för dig. Hur bekvämt det är. Riksbanken skulle exempelvis kunna införa restriktioner kring hur mycket drivmedel en enskild medborgare tillåts köpa under en given tidsperiod. Exempelvis med hänvisning till klimatpolitiska motiv. Ja, och det också. Under en pandemi skulle staten kunna bestämma hur långt ifrån ditt hem du tillåts handla med varor och tjänster. Och har du inte tagit dina obligatoriska injektioner, ja då kanske du inte får handla något alls. Precis vad jag menar. Och det här med hur långt ifrån ditt hem du tillåts att handla. Vi har ju pratat om 15 minuters städer i 2 eller 3 videor här på kanalen. Om du skulle skita i alla böter eller allt det här som skulle komma med en 15 minuters stad i början innan de begränsar det ytterligare, så kan du åka iväg, men du kan inte tanka någonstans, du kan inte handla någonting, du kan inte göra någonting för att du har åkt för många gånger utanför ditt distrikt. Man behöver inte vara jättefantasifull för att inse hur det här påverkar livet i vardagen om det här skulle gå igenom. Jag tror inte att de får igenom det här på den skalan som de försöker med, för att alldeles för många har sett och fattar vad det här innebär. Och människor i allt större utsträckning tar ut sina kontanter. Trots att alla banker motarbetar oss. Men vi är inte där de vill att vi ska vara. Och vi
går faktiskt så långt ifrån där de vill att vi ska vara för varenda dag och det är så uppfriskande att se. I och med centralbankernas framträdande roll i sammanhanget är det knappast förvånande att den internationella regleringsbanken för världens centralbanker, Bank of International Settlements i Schweiz, BIS, är en av de viktigaste initiativtagarna till utvecklingen kring CBDC och digital identitet. Det här med att e-kronan inte blir av, yay! Men det blir alltså en större valuta som planeras. Vi har ju vetat om det här med CBDC hur länge som helst. E-kronan, alltså det är ingenting i sammanhanget. Så att jag vet inte om den här nyheten om att vi ska inte ha någon e-krona var menat att göra så att vi slappnar av eller inte. Jag har ingen aning. Men de är långt ifrån färdiga. Aj som fan. En till spark. Riksbanken skriver att e-kroneprojektet sedan 2020 gått in i en mer praktisk fas och att man tillsammans med den Dublin-baserade globala teknikjätten Accenture påbörjat utvecklingen av en möjlig teknisk plattform för e-kronan. Vi är några få år ifrån en fullskalig lansering av digital centralbanksvaluta på flera marknader, säger han. I nuläget ser det ut som att antingen Sverige eller Ryssland kan bli först i Europa med att implementera systemet och är vid sidan av Ukraina de 2 länder som hunnit med pilottester. Jamaica återfinns bland andra mindre önationer i det Karibiska havet som redan infört systemet rent tekniskt i nuläget. Intressant, det måste jag kolla upp hur det funkar och vad det innebär att de har rent tekniskt implementerat det. Här kan du följa CBDC-projekten. Följ länkarna i den här artikeln. Du kommer givetvis få den här artikeln som jag sa innan. BIS har ju inrättat ett flertal innovationshubbar runt om i världen, bland annat New York, London, Hongkong och Stockholm. Där akademi och näringsliv kommer samman för att konkretisera och tekniskt realisera de lösningar för digital centralbanksvaluta som tänkts ut i diverse tankesmedjor. Vad var det jag sa om World Economic Forum? De förflyttar alltid sina länkar. Igår när jag förberedde den här videon så funkade denna blueprint-länken från deras hemsida, men det gör den alltså inte idag, så fick leta upp en annan länk. Och här är den andra länken så att du ser att det är ett äkta dokument från World Economic Forum. Alla som följer mig vet att jag alltid har officiella källor. Jag har alltid källor till det jag pratar om och jag visar upp de här. Så man själv kan fortsätta leta. Det är väldigt viktigt, känner jag. Också ett stort dokument med skitmånga sidor, men väldigt värdefull, för där kan man se vilka som är inblandade, var de kommer ifrån. Kolla här, Deutsche Bank och alla möjliga sådana här. Identity 2020 är något som heter här, Citigroup. Så att det är väldigt, väldigt värdefullt att se vilka organisationer, företag, banker, allting som är involverade i detta. Vi ska gå in och titta här. Europeiska centralbanken. Här är lite vanliga frågor om den digitala euron. Skulle en digital euro ersätta kontanter? Nej, en digital euro kan inte ersätta kontanter utan vara ett komplement. De säger att det inte ersätter kontanter, men kontanterna försvinner mer och mer. Så det kommer att bli väldigt uppenbart att de måste svara på den här frågan förr eller senare. Hur skulle en digital euro påverka banksektorn? En digital euro skulle inte påverka den finansiella sektorn på något negativt sätt. Det skulle alltså påverka, men inte påverka på ett negativt sätt, säger de. Vi skulle beakta följande krav. I en digital euro skulle främst användas som betalningsmedel och inte bli ett instrument för finansiella investeringar. Varför skulle en digital euro vara bättre än stablecoins och kryptotillgångar? En digital euro skulle vara centralbankspengar. Precis, frågan kvarstår. Det innebär att den skulle stödjas av en centralbank, vara utformad för att uppfylla invånarnas behov. De tog sig dit alltså. De sa det här konstiga. Vara riskfri och värna om integritets- och uppgiftsskydd. Centralbanker har till uppgift att upprätthålla pengars värde oberoende av om de är i fysisk eller digital form. Wow.
Det var faktiskt roligare än jag trodde. Många fler frågor här. Jätteintressant för dig som är intresserad av detta, om hur det ska funka och allting. Med elektroniska betalningar. Gå in och läs. Alltså titta. Det är skitmycket. Jätteintressant. Vi går in på DIGG, Myndigheten för digital förvaltning. De har ett program för ett digitalt Europa. Digital är ett EU-finansieringsprogram som ska forma och stödja den digitala omvandlingen av Europas samhälle och ekonomi. Här hittar du information om programmet och dess olika inriktningar. Det här lät jättebra när det kom från första början. Som det alltid gör när någonting nytt kommer, så blir man först medveten om, och de berättar om alla fördelar och allting. DIGG verkade vara jättebra för att stödja tekniska lösningar och allting som skulle vara bra för människor. Men när man ser vad det är de stödjer och vad det är som de faktiskt jobbar på, som till exempel digitalt ID och alla de här sakerna, då måste man verkligen se upp. Det är många sådana här saker som jag tidigare, innan jag förstod hur det här connectas i större skala, så tyckte jag att det lät jättebra, att de lät väldigt innovativa och skitbra och framtidstänkande och allting. Sen så såg jag hur de ville använda det. Och det var där jag började dra öronen åt mig, så att det är väldigt... det är bra att gå tillbaka lite och kolla. Hur såg man på detta innan? Hur ser man på detta nu? Har någonting förändrats? Kommunicerar de annorlunda? Eller har vi bara fått upp ögonen för vad de faktiskt gör? Du vet, ord kontra handling och så vidare. Så här ser man att programmet ska stärka EUs förutsättningar att konkurrera globalt, nå skalfördelar och så vidare och så vidare. Precis som Agenda 2030. Det låter bra. Vi vill ha en bättre värld. Ingen ska vara fattig. Ingen ska svälta. Ingen ska vara sjuk. Allt det här låter jättebra. Sen när man kommer in på hur de vill genomföra de här sakerna, då blir man jäkligt nervös när man förstår detta. DIGG funkar lite på samma sätt. Och det var också en sån grej som jag vaknade till för några år sedan. Där jag tänkte att det här är jättebra. Nu ska de verkligen hjälpa människor. Människor kommer få läkarvård snabbare. Allting kommer gå snabbare för att man kommer liksom komma ifrån alla sådana här gamla system och gamla tekniker och allting. Men när det här kopplas till övervakning och kontroll, då är det inte längre bra för någon, förutom dem. Så det är viktigt att se hur de vill använda det, även om det låter bra. Och här ser man att programmet kommer kasta in pengar i högpresterande datasystem, artificiell intelligens, cybersäkerhet. Det är ju cybersäkerhet som är Klasse Clowns hjärtebarn just nu. Avancerade digitala färdigheter och så vidare. Europeiska digitala innovationshubbar. Det var här vi hade de här innovationshubbarna som vi såg i den förra artikeln. DIGG deltar i 2 pilotprojekt. De har fått finansiering, jada, för ett digitalt Europa. Och de ska utveckla identitetsplånboken under 2 år. EU-kommissionen har nu godkänt ansökningen om medel för EIDAs storskaliga pilotprojekt, Large Scale Pilots, EUD. Gud vad många, jättemånga förkortningar och nya ord att ha koll på. Men det är också ett sätt för dem att försöka finta dig så att du inte hinner hålla koll på allting. Svenska deltagare delar på drygt 4 miljoner euro. Identitetsplånboken kommer att medföra ett stort steg framåt både när det gäller att ge användaren kontroll över hur personuppgifter sprids och öppna samtidigt för möjligheten att skapa nya användarvänliga digitala tjänster. Tjänster som förenklar vardagen. Ja, det var ju det här igen. Vad måste du ge upp för att din vardag ska bli förenklad? Vad behöver du ge upp för att du ska kunna köpa öl snabbare på systemet? Digitalt ID och fullskalig kontroll. Jag vet ingen öl som är värd det. Syftet med Myndigheten för digital förvaltnings DIGG medverkan är att förbereda Sverige för de skyldigheter den reviderade EIDAS-förordningen förväntas medföra kring det föreslagna ekosystemet för identitetsplånböcker.
Det handlar bland annat om att ge ut identitetsplånböcker och att knyta personidentifieringsuppgifter till dem på en nivå som motsvarar EID, så det heter EID. EIDAs tillitsnivå. Motsvarande den högsta svenska tillitsnivå. Tillitsnivå, det låter gulligt. Det är de här 2 pilotprojekten. Du kan läsa mer om dem här. Tillsammans med över 60 organisationer från nästan alla länder inom EU och EES plus Ukraina leder Bolagsverket det arbete som ska utveckla digitala plånböcker och bevis för organisationer. Lämnade till regeringen i början av året rekommenderas en öppen modell för att förse svenska användare med identitetsplånböcker. De vill prova möjligheten att såväl tillhandahålla en statlig plånbok som en plånbok från privata utfärdare. Vad betyder allt detta? Nu säger de ju dyrt och heligt på de här myndighetssidorna att e-kronan var inte tänkt att ersätta kontanter och inte heller den här digitala euron ska inte ersätta kontanter. Samtidigt som de säger det så ser vi att kontanter blir allt svårare att få tag på. Det är svårare att ta ut, det är svårare att använda på olika ställen och så vidare och så vidare. En annan sak som de säger är hur enkelt och bra digitalt ID är när det är kopplat till en digital betallösning. Samtidigt som vi ser på vilket sätt som det här kan komma att användas för kontroll och när vi ser att nästan alla länder är med och jobbar på detta. Så det gäller att tänka till lite, hålla sig uppdaterad om de här sakerna. Gå in och läs på de här länkarna och ta del av de här sakerna, uppdatera dig. Nu har det här jag tror att det är bara dessa 2, jag har inte kollat idag ifall det är fler som har skrivit om detta. Men de skriver om det som att, titta vad bra, betänkandet innebär att vi har sagt nej till digital krona för att vi ser inte behovet av det just nu. Vi har starka kontanter, vi har en stark svensk krona och så vidare. Samtidigt håller de på här bak med flera miljarder för att stödja de här pilotprojekten som över hela Europa ska testa den här digitala euron istället, som kommer att användas här. Jag vet inte med dig, men det är ett sätt jag känner att det är ett sätt man försöker lura mig på, som att jag är dum i huvudet och inte ser att det pågår någonting bakom min rygg medan de vevar en flagga och visar kolla vad duktiga är vi försöker inte lura dig med någonting, så håller de på bakom min rygg. Precis så känns den här situationen. Tror jag att de kommer att lyckas med att stoppa in digital valuta med digital kontroll så att vi sitter i Kina helt plötsligt? Jag tror inte det. Jag är mycket mer hoppfull än så. Jag tror inte att det här kommer att lyckas. Alldeles för många vet vad det är. Alldeles för många vet vad det innebär. Alldeles för många har informerat sig. Så jag tror inte att de kommer att lyckas med detta. Om inte annat så är det faktiskt upp till oss att inte sitta och vänta för att se vad som händer. Utan att se till att göra någonting åt det. Och vad kan det vara? Det kan vara att ju fler vi är som visar att vi ser och vi tänker inte tillåta det. Vi kan kontakta dem, mejla, ringa, demonstrera, göra många saker för att visa att nej, vi kommer inte gå med på detta. Framför allt kan vi ta ut våra pengar. Vi kan köpa guld och silver. Det är någonting som många gör. Och visa att vi använder kontanter. En av de här initiativen är Reignite Freedom, tror jag de heter. De är jättebra initiativ. Där betalar man med kontanter tillsammans med en liten lapp som visar om varför man vill betala med kontanter. Det var ett av de här stegen för att återta frihet, visa liksom att vi står för frihet. Om jag kommer ihåg, ska jag stoppa ner länken nedan också. Det är några av de kraftfulla sakerna vi kan göra. Synas, visa att vi vet, att vi ser vad som pågår och att vi inte kommer att bli lurade på det här sättet. Och använda våra kontanter i den mån det är möjligt. Och ifrågasätta också när vi inte kan använda kontanterna. När vi står där och ska köpa någonting och de säger vi tar inte kontanter. Jag tror jag lyft den här frågan tidigare. Jag vet inte om det är lagligt att
neka kontanter. Om de får neka kontanter, jag är inte säker på att man kan göra det. Men vi vet ju att de här små butikerna och företagarna, de blir ju liksom straffade om de tar emot kontanter för att de får betala höga avgifter för att stoppa in det här någonstans och de blir också förhörda du vet, så att vi vill samarbeta med de här. Vi vill inte utsätta små butiker för en massa skit och stå där och skrika på någon kassörska. Inga sådana efterblivna påhopp, utan vi vill diskutera. Vi vill säga, vet du varför jag vill betala med kontanter? Det här är både för min och din frihet för att vi ska kunna använda kontanter och betalmedel utan att spåras, utan att vara övervakade och så vidare och så vidare. Så att vi måste värna om våra kontanter. Starta den här diskussionen med olika butiksägare när du är inne och handlar och allt sånt här. Och det bästa sättet att visa att vi ser, att vi bryr oss och hur vi vill ha det istället. Tanken är inte att bara gå runt och gnälla, utan visa hur vi vill ha det istället. Vad vi ska göra istället. Det är viktigt. Starta diskussioner. Du kan skaffa nya vänner på det sättet. Bara starta diskussioner. Man vet aldrig vem som står bakom en disk och tänker precis som du och väntar på rätt människa som de kan prata om detta med. Så man kan lyfta de här sakerna. För att det är så många av oss har träffats. Vi brinner för samma saker och vi bryr oss om de här grejerna och vi vill träffa likasinnade. Så det bästa sättet är fortfarande bort från skärmen och träffa nya människor, prata i verkliga livet och samla oss och göra riktiga saker. Och med det sagt så ska jag checka ut. Jag ska dricka vatten och hämta andan för att jag har en bebis som tar upp stor del i min mage så att mina lungor kan öppnas upp så här lite för att jag ska kunna andas. Och sen ska jag nog gå tillbaka till bokhögen för att signera ännu mer så att jag får ut alla böcker imorgon innan påskhelgen. Och om du gillar den här videon, klicka på tumme upp och tryck på prenumerera. YouTube har precis som Meta nu en sån här rensningsalgoritm och de triggas nu av nya saker. Så nu måste jag läsa på igen vad det är de triggas av. Jag har precis blivit blockad från Instagram för att kunna skicka chattar, alltså privata DMs. Så jag kan inte svara någon där. Vi får se vad mer de hittar på för kreativa censurgrejer. Det gör de nu på YouTube. Jag märker det väldigt, väldigt tydligt. Det är många saker som jag får varningar för. Så, yes. Då säger jag, ha en fantastiskt trevlig kväll och så ses vi. Ha det fint. Hej då!